är tillbaka som vanligt en gång i veckan och nu handlar det om mars, 3 mars. Det första släppet i mars, alltså tillfälligt släpp. Det finns ju fast också släpp i mars till fasta sortimentet. Innan jag ska prata om mina rekommendationer så har jag en härlig sherry här från Delgado Soleta i San Luca de Barrameda. Det är en Oloroso. Och den är alltså oxidativt lagrat. Skål. Djup och rund och nötig. Aning fruktighet också. Torkade frukter. Mycket god. Mycket, mycket, mycket gott. Så kan man ju faktiskt ta sig en liten manchego-bit också. Men nu kan jag inte göra det för nu ska jag prata här med er. Och tala om mina rekommendationer. Och då börjar jag med ett bubbel. Och det är 2021 Vouvray Plaisir Ancestral. Och det är Vincent Carême. Och det är ju Loiredalen i Vouvray. Chenin Blanc och det är underbar producent. Det är fruktigt av citrus, vita vinbär, äpplen, gula plommon. Friskt och fräscht. Det är riktigt läskande vin med pigg, småbubblig, mousse. Härligt. Härligt, härligt att njuta. Fortsätter med ett lite småbubbligt vin och det är 2021 Afros Faunus Petnat Rosé. Det här är gjort av Vinhão och Alvarellão. Alltså befinner vi oss i Portugal från Afros, strålande producent. Det är blekt laxrosa i färgen. Det är en ren rödbärig doft. Det är krämig smak. Med frisk och läskande syra som lyfter upp helheten. Det är mycket fin balans. Och det här är ju en petnat och det innebär att den är buteljerad innan den är färdigjäst. Och då när man sätter på korken sen då så fortsätter den att jäsa och det är ju det som ger bubblorna som stannar kvar i flaskan. Då så, ett stilla vitt vin av Sauvignon Blanc-druvan från Nya Zeeland och Marlborough, norra delen av södra ön. Det är 2021 Dock Point Sauvignon Blanc och den är väldigt typisk från Nya Zeeland med en citrongrönt utseende. Det är grönurtigt, det är mycket sparris, våta stenar, mineralitet. Det är gröna äpplen och citron, det är en frisk, härligt hög syra och bra balans, mycket läskande vin. Över till andra sidan världen kan man säga då. Så från Nya Zeeland så åker vi till Argentina och förträfflige även är producenten Catena Zapata. Med 2021 Catena Alta Chardonnay. Växer ju på hög höjd där i Argentina i Anderna. Legat jäst i 500 liters ekfat och sen lagrat 14 månader i franska ekfat. Det är mycket gulfruktigt. Gula äpplen, gula plommon, ananas, citron, persika och mycket komplexitet. Det är även smörighet och vanilj. Fin parfym. Det är en hög, frisk, härligt fräsch syra. Komplex även i smaken. Det är en härligt fin längd och fin balans överhuvudtaget i helheten. Det är också fylligt och verkligen lagringspotential. Även om det gått redan nu. Då går jag tillbaka till Europa och nu är det 2019 Family Becker Pinot Noir, Friedrich Becker Weingut. Och de håller till i Pfalz. Det här är
Det är rubinrött i mitten som går mot en kant av granat. Det är en rödbärighet och det är en lätthet, en liten kryddighet. Det är svalfruktigt i smaken, hög, frisk, stram syra, slipade tanniner och en bra balans. Har legat 1,5 år i små och stora franska ekfat. Det här är också, tycker jag, mycket vin för pengarna. Value for money, så det får en punk. Över till Frankrike och 2019 Xavier Gérard Côte Rôti i norra Rondalen. Det är 96 syra och resten Viognier. Det har jäst i stora ekfat och sen legat 24 månader i dels 228 liters och dels 550 liters fat. 15% nya ekfat. Djup rubinrött är en djup och typisk doft. Svartpeppar, mörka bär, fat och även animaliskt av köttcharkuterier. Det är fylligt, fruktigt och animalt och fruktigt även där i smaken. Det är en frisk syra, det är en bra inramande tannin, fin balans, lång eftersmak och lagringspotential. Norra Italien, två Barolo-viner kommer jag avsluta med här. Och det första är 2018 Barolo de Serralonga från Luigi Piri. Det har legat 2 år i bottis, det vill säga stora gamla ekfat. Och det är en låg intensitet i utseende med granat, vacker granataktig färg. Det är en harmonisk doft av röda bär, blommon, skog, mandel, parfym. Smaken är elegant. Det är inslag av medicinala toner. Det är en stadig struktur. Och ändå är avslutningen eterisk. Det här har verkligen lagringspotential, men går väldigt bra att dricka redan nu. Dekantera först bara. Servera också till mat. Och slutligen då 2018 Marengo Barolo från Marengo, producenten. Det är medelintensivt granatfärg. Det är en parfym, det är en karamell, det är röda bär, det är mycket komplext, det är rosenblad. Det är medicinala toner, det är harmoni, det är elegans, det är komplext, det är en bra struktur som är välpolerad men ändå håller i helheten. En lång, elegant, eterisk eftersmak. Helt ljuvligt vin. Det är bara att dricka, häll upp din karaff först. Eller lagra. Och det här tycker jag också, det har verkligen value for money. Mycket vin för pengarna och därför får detta vin också en punk. Och då säger jag som vanligt skål. Lycka till med alla inköp. Och innan jag tar mitt riff så ska jag faktiskt ta mig en slurk till. Delgado Zoleta Oloroso. Oxidativ lagring. Skål! Ah, helt underbart! Mm. Då så! Assistenten och jag, vi säger tack för oss för idag och på återseende om en liten vecka.